Kära Häckenvänner, återigen dags för Studio Häcken möter. Och nu har vi tagit oss ut till mitt på Hisingen, eller Torslanda. För dagens gäst har faktiskt startat hela sin karriär. Först på tennisplan och sen på fotbollsplan. Och när det gäller konkurrens så har hon dabbats med båda sina bröder och tennisspelarna innan hon gick över till fotbollen. Och nu får hon dabbas med Louise Schörtz och Hedvig Lindahl. Möt våran landslagsmålvakt Jennifer Falk. Ja. Jennifer Miley Falk. Ja. Var kommer Miley ifrån? Jag bytte till det när jag var 18. För att jag spelade här och så var det några i mitt lag som tyckte att jag var lik Miley Cyrus. Och så tyckte jag att det var en kul grej. Och då blev det så. För jag tänkte så här, du är lite för... Om du ursäktar mig, du är lite för gammal för att dina föräldrar ska döpa dig efter Miley Cyrus. Mm. Men det kommer därifrån alltså? Ja, det är, det är ändå lite så. Ja. Så att du har tagit det själv? Ja, Nu vi sitter här i Torslanda. Det är ju din hemmaplan kan man väl säga. Och så sitter vi och tittar ut och så är det flickor, 13, som springer omkring just nu där ute. Hur tänker du då när du ser aktiviteten så här när du kommer hit? Jag tänker att det är jättekul att de kan vara igång. Och träna. Och sen när jag gick förbi dem så tänkte jag att jag hoppas att jag kommer träffa dem någon gång om jag är här och på någon fotbollsskola eller något liknande. Så jag blir alltid glad när jag kommer hit. Mm. För här börjar ju allting, är det så? Fast när jag kollar igenom så du har ju varit en individuell idrottsutövare. Mm. Alltså det är inte så svårt att hitta din tennis karriär i början där. Det var ju så det började egentligen. Ett par hallar upp här. Och väldigt lovande så också. Hur bra var du? Eller är du? Det vet jag inte. Men jag var ganska duktig. Mm. Jag tränade och tävlade otroligt mycket redan från en ung ålder. Och som du sa så började jag här. Där jag ligger bakom handbollshallen. Mm. När jag var 5 tror jag att jag började. Tennisskola. Var det så det började liksom? Och så... Ja, eller vad man kallar det. Jag vet inte om jag tränade 2 eller 3 gånger i veckan i början. Jag kommer inte ihåg. Men jag kommer ihåg att vi fick fika efter träningen på fredagar. Ja. Så det sitter ju kvar. Men, och sen blev jag lite äldre. Jag började spela på Gotia tennis. Mm. Bredvid GPA. Just det. När jag var lite äldre. Typ 6 eller 7. Och för då började jag träna mycket mer, alltså 4-5 gånger i veckan från jag var 8. Och så tävlingar på det. Vänta lite nu. 7 år och 6-7 gånger i veckan. Nej. Alltså det var 5 gånger i veckan kanske och jag var 8 år. Men det är väldigt mycket, väldigt tidigt. Ja, för tennis är väl en ganska tidskrävande sport, då är det så? Är det inte det? Jo, det är det. Och om man satsar på det så kör man på stenhårt. Redan när man är liten. Ja. Det är lite skillnad från fotbollen, tror jag. Där det är mycket när man är liten. Att du ska ha skoj mest och det är så många. Lagsport. Och, exakt. Mm. Medan tennis blir ju redan, alltså det blir fokus på dig själv. Men känner du att de åren, hur länge höll du? Du var väl nästan 14-15 när du la? 15 var jag när jag slutade. De åren måste ju ändå ha varit ganska viktiga för dig som alltså att vara individuell idrottsutövare innan du gick in i lagidrotten. Ja, det tror jag ändå. Som målvakt är man ju lite individuell i ett lag. Och det är ofta mycket, mycket ansvar på den som är målvakt. Så det tror jag hjälpt mig mycket för psyket och så. Och sen fysiken som kom från tennisen. Jag tränar mycket i ung ålder och så. Det tror jag hjälpt mig mycket. Ja, det finns ju någonting som säger, det är ju en myt, det är en sägen, vad som helst, att en målvakt är lite galen, lite crazy, en udda figur. Är du en udda, galen, crazy figur? Jag har ju hört det massa gånger också, men jag tycker inte att jag är det och jag har fått höra många gånger att målvakter ska ju vara konstiga typ, men du är inte det och sådär. Men jag vet inte riktigt var det kommer ifrån, men jag känner mig ganska vanlig i alla fall. Men det särpräglas väl i det här just att en målvakt
går in i närkamperna i sitt eget straffområde med huvudet före oftast. Och det har du ju själv fått uppleva. Alltså det finns ju inga hinder för det där, om man säger så. Nej, det kanske inte alla hade gjort. Men det handlar ju om viljan att vinna, skulle jag vilja säga. Mm. Du, konkurrenssituationen som målvakt, den är ju tuff, men den är också väldigt intressant. Att välja att bli målvakt, det är ju en sak. Men sen att komma till insikt att det finns ju bara en plats i laget för en målvakt. Ja, det är klart en reservmålvakt också, men att för att få speltid. Är det någonting du funderar på i början, eller är det kanske någonting som du har fått tänka på senare? Ja, i början tänkte jag inte på det alls när jag ställde mig i mål. Då var du given. Eller den enda som stod. Inte från start. Men när jag väl bestämde mig för att bli målvakt så tänkte jag inte på det. Men sen när jag inte fick stå direkt så kom ju den, alltså insikten direkt. För vi hade en annan målvakt också. Och det var ju, man hade ju inte chans till inhopp på en match. Och det var liksom, ja, den andra målvakten hade mer rutin. Och så då var liksom, men vad ska jag göra? Jag har ju ingen rutin. Jag måste få spela. Mm. Och så vidare. Så den insikten kom jag ju till ganska snabbt. Men ja, det är så det. Det är tufft. Men det finns ju bara en plats. Det finns ju bara en plats. Och i klubblaget så slåss du med Louise Goertz. Är det rätt uttalat? Nej, hon skulle, jag är inte heller bra på det. Nej. Hon säger Goertz. Goertz. Det är nederländsk. Ja. Så det är oftast Goertz. Lite sådana... bokstäver som ska uttalas på ett speciellt sätt. Ett G är till exempel. Ja, jag tror inte hon hade varit nöjd med mitt uttal. Nej, Goertz. Ja. Men det är ju en jättetuff konkurrenssituation där. Och sen så har du ju, vad heter det, Zecira Musovic och Hedvig Lindahl i landslaget. Är det någonting som motiverar dig att ha den här tuffa konkurrensen som målvakt? Ja, det är klart att det är det. Jag lär mig otroligt mycket av att träna med de här duktiga målvakterna, samtidigt som man måste ge 100% hela tiden för att liksom kunna fightas med dem. Så det är motiverande. Mm. Hade det varit lättare, eller hade du hellre föredragit att vara det första valet och så har du en målvakt som är det uttalade andra valet i både klubb och landslaget? Eller ser du den här konkurrenssituationen som lite mer utvecklande för din egen del och för framtiden? Alltså det är en jättesvår fråga som jag haft nu sen jag kom till Kopparberg egentligen. Mm. Med tanke på att Lose har varit där i många år. Men det är jätteutvecklande att träna med så bra målvakter. Samtidigt som förra året så fick jag spela jättemycket. Mm. Och det tror jag var väldigt utvecklande för mig också. Tidigare hade det varit lite, ja, men spela lite, var bänkad lite fram och tillbaka. Och jag tror det gav mig jättemycket förra året att få vara liksom, om jag känner mig trygg i att det var jag som skulle spela och att jag var första valet. Och fick mycket matcher och matchrutin. Så det är lite både och. Nu har jag ju liksom fått in det i ryggraden och liksom, är trygg med mig själv som målvakt. Men samtidigt så är det jättebra med konkurrens. Så det är både för- och nackdelar med båda, skulle jag säga. Mm. För du kom 2016 till Kopparberg. En Göteborgsklubb och 22-23 år gammal, ish, någonstans är du där, skulle jag tro. Mm, 23. Ja, mitt i fotbollslivet kan man väl säga då. Precis släppt junior och liksom går in emot liksom den fasen. Men där var väl en tuff konkurrens i början för dig? Mm, det var det. Det var några år där som du inte fick. Ja, hur många matcher fick du egentligen i början i de första 2-3 åren där? Första året. Ja. Så delade vi på det på våren. Och sen så gick Lose till PSG. Just det. Och då fick jag stå på hösten. Mm. Och sen året efter det spelade jag 4 matcher. Och sen fick jag hjärnskakning och missade hela säsongen. Mm. Efter det så kom jag tillbaka från hjärnskakningen. Men Lose hade också kommit tillbaka. Mm. Och då var jag bänkad nästan hela året. Jag fick spela några få matcher bara. Sen året efter det fick jag spela ganska mycket ändå. Inte alla matcher. Ja, och sen då förra året så stod jag alla matcher. Men förra året är väl, vad ska jag säga, ja, de två senaste åren, det är väl lite stora genombrott egentligen. Det är de två starkaste åren, är det inte det? Jo, det skulle jag nog ändå vilja säga. Framförallt förra året. Mm. Men sen så
det året när jag var i Malbacken 2015 så tror jag att jag tog stora steg också. Mm. Och lärde mig mycket för att jag hade så mycket att göra på matcherna och så. Jag fick mycket rutin, men absolut störst har nog varit förra året. Och förra året mynnade ju ut i, äntligen då får man säga, ett SM-guld. Och det är klubbens första under hela sin karriär. Och du fick vara med och uppleva detta tillsammans med dina lagkamrater. Kan du bara beskriva lite bara känslan att bli svensk mästarinna och på det sättet? Alltså, det är en oerhörd stolthet. Och något som jag har drömt om länge. Mm. Och det känns extra bra att göra det med det laget som vi hade. För att vi var en sån bra grupp och hade en sån otroligt bra gemenskap. Så man kände verkligen att alla var där för varandra. Mm. Och jag tror att det gör det extra bra. Att det var liksom, vi var en sån otroligt bra grupp. Och jag trivdes fantastiskt bra med alla spelare. Ja, för tittar man på er trupp förra året så är det många spelare som har varit med under många år och liksom jobbat för det här tillsammans kan man säga. Så det är klart att ni har fått in något nyfärd då och då, men just då var det verkligen, om man tittar på antalet spelade säsonger, så var det ett väldigt intakt lag. Ja. Det betyder mycket det också. Ja, verkligen. Vi har byggt upp något bra tillsammans. Jag tänkte vi ska vänta med BK Häcken lite grann, för jag skulle vilja bryta in med lite, prata lite kring landslaget också. För att en dag så får du ett telefonsamtal, kan du bara berätta när det var? Är det Gerhardsson som ringer eller vem är det som ringer och säger att du är uttagen i landslaget nu för tiden? Hur går sånt till? Hur får man reda på sånt? Nu för tiden? Ja. Då får man ett mejl med en kallelse. En mejl? Ja. Det är inte så att någon ringer och säger tjena du och pratar lite och sen släpper liksom du ska vara med i landslaget där. Det är ett mejl alltså. Ja. Jaha. Så är det. Men jag kommer inte ihåg hur det var. Men vem är det som skickar mejlet? Är det från förbundet eller? Ja, det är någon antingen någon av koordinatorerna. Jaha. Mange eller Linn var det tidigare. Ja. Jag bara fick en känsla att Peter Gerhardsson, liksom, förbundskaptenen, lyfter på luren och ringer och tar ett sätt. Men det är kanske en romantisering jag har av hur man blir uttagen i ett landslag. Ja, men jag tror, alltså jag minns inte riktigt, men någon första gången som jag blev uttagen, att han ringde mig efteråt för att snacka med mig inför samlingen. Så du fick landa lite först? Ja, exakt. Jag för mig inte på så. Ja. Men du fick ju mejlet då. Då måste du ändå, va? Vad är det här? Hur kändes det? Hur var det? Om jag ska vara helt ärlig så kommer jag inte ihåg exakt det. Mm. För jag vet att jag var med i U23 också. Mm. Och jag tror att jag var det först och en samling och sen samlingen efter att jag kom med i A-landslaget. Men jag vet inte. Det är jättedåligt svar nu. Nej, men det är... Men det var, jag vet, för att jag kommer inte ihåg den exakta situationen. Mm. Men varje gång som jag blir uttagen så blir jag ju extremt glad. Och det har ju varit alltid en nervositet inför truppsläppet. Mm. Och man sitter med telefonen och antingen kollar på livesändning om de har någon. Eller en presskonferens. Ja, exakt. För nu är det ju en sån snart här. Vi börjar närma oss ett OS i Tokyo där Sverige ska representera, jag tror det är 1 av 12 lag. Men det är en väldigt speciell turnering för att i ett OS då i fotbollen faller den in bland alla andra idrotter. Så det blir liksom inget eget mästerskap utan det är ett mästerskap i ett stort OS. Och vad jag förstått så är det 16 spelare plus 2, alltså 18 som bara blir uttagna till en väldigt tuff schemalagd turnering ska tilläggas också. Mm. Vad tror du att du har för chanser att komma med där? Jag tror att mina chanser är bra. Jag måste fortsätta prestera nu fram tills den uttagningen är. Mm. Och det kommer inte gå av sig själv. Men om jag fortsätter som jag gjort tidigare så att jag har bra chanser. Mm. Vad betyder en sån spelare som Hedvig Lindahl för dig? Nej, men det är klart hon betyder mycket. Jag har lärt mig mycket av henne. Och hon har gått igenom mycket. Och har mycket att dela med sig av. Mm.
Hon har ju kanske kommit in sent, liksom, men vad har du haft andra typer av förebilder när det gäller fotbollen och när du har kommit fram i karriären så att säga? Vad har du tittat på? Liksom? Vad är inspiration? Innan, jag kommer ihåg en av mina första matcher i Itex, så spelade vi mot Kopparberg. Och då stod Kristin Hammarström i det andra målet och jag tyckte att hon var väldigt bra. Mm. Så hon har jag sett upp till. Annars har det varit mest herrmålvakter, tyvärr, för att det var det jag kunde se på mest då. Men jag gillar ju De Gea, för jag håller ju på United, så det blir ju lite så automatiskt. Men jag tycker att han är fantastisk målvakt och var alltid så här, kanske inte bäst tekniskt i början, men liksom såg till att rädda bollen och det var lite så jag kände mig också, att tekniken kanske inte är min starka sida. Men det är liksom en stil som du kanske då försöker anamma dig efteråt då, eller efter så att säga, att ungefär som så som han spelar eller så som Kristin spelar, liksom, tar du efter? Nej, om jag skulle säga en stil som jag är lik, så kanske jag skulle säga mer som Neuer. Oh. Med tanke på att han spelar långt ut och gillar, nu är han ju extrem. Jag inte lika extrem som han är. Nej, det var min nästa fråga i så fall. Hur långt ut vågar du gå? Nej, men jag tycker ju det. Nu har jag blivit, alltså, kanske backat in lite mer än tidigare. Mm. Men det är mer den stilen jag skulle säga att jag har haft. Mm. Fast inte lika extrem kanske. Ja. Innan vi släpper landslaget då, det är ju ett EM nästa år, det är ju framflyttat. Så där är det ju också en möjlighet, men jag tittade på ditt schema. Jag tittade så här, jag gick in på UEFA, Women's UEFA, och tittade på schemat från juli 2021 till juli 2022. Mm. Det är ju helt sjukt, för att där är alltså ett slutspel i Tokyo, det finns ett EM-slutspel, det finns ett VM-kval, det finns Champions League som ni ska också gå in i med BK Häcken här i höst. Och det finns ju allsvenskan på bägge sidorna och kuppen på bägge sidorna. Mm. Det här, man kan säga att det är ganska späckat schema som du kan ha framför dig, om man säger så. Ja, det lät ju väldigt mycket. Men alltså, jag tycker bara att det låter kul när du rabblar upp allting. Det är klart, som man kände efter förra säsongen, att man var trött där i slutet på december. Mm. Men bara man får någon eller några veckors paus där över jul, så känner i alla fall jag att man är redo att köra igen. Har du bra koll på kalendern? Alltså allting och sånt där. Är du en kalenderbitare så att du har struktur eller? Nej, inte så långt in i framtiden. Jag har ju bra koll på den, liksom, det närliggande så att säga. För det kommer nog krävas lite kanske mer förberedelse kanske, eller? Ja, kanske. Eller så bara flyter man på och får se vad som blir bäst. Vi ska backa bandet några månader nu till svensk mästarinna, jubel, allting är frid och fröjd. Det är ett covid då givetvis, men det är så allting sånt där. Och så plötsligt i mitten på december så slår bomben ner i hela fotbollssverige. Kopparberg, Göteborg hotas att läggas ner. Det är vad som står på tidning i löpsedlarna. Vad händer då i Jennifer Falks huvud och dina lagkamrater? Vad händer den kvällen? Nej, vi fick ju ett samtal på morgonen, eller på förmiddagen. Vi skulle ha telefonmöte och då fick vi berättas för oss att de skulle lägga ner verksamheten. Mm. Och då blev det ju kaos, såklart. Ja. Mycket stress, vad gör jag nu? Vi har precis köpt ett hus som vi renoverar, måste vi flytta, det finns ju inga andra lag i närheten. Mm. Så då blev det stress, men ganska snabbt så fick vi till oss att kanske eventuellt skulle lösa sig ändå, att det finns liksom. Men djungeltelegrafen hann väl gå där lite grann mellan medspelarna? Ja, det är klart. Det gjorde den, men det var mycket, jag tror att många var så upptagna med sitt eget, man var tvungen att snacka med sin familj, man behövde prata med sin agent. Mm. Så det var, det kom lite senare skulle jag säga. Direkt kom det ju lite, bara vad är det som händer? Alltså så. Men sen var det mycket att man var tvungen att
ta hand om sig själv. Mm. Och sen efter det, när man väl hade hunnit prata med sin agent och sin familj och allt sånt, så blev det lite snack igen. Hann du få några erbjudanden på det dygnet? Ja, det skulle jag nog kunna säga. Det lär nog de flesta spelarna, det är klart, det händer nog en hel del där under de timmarna. Men då är det ju viktigt att man kan kalla till lugn lite grann och se att det finns någonting kanske där framme. Och ni började skönja någonstans att okej, det finns en vilja här, och det finns kanske en liten dragkamp, det finns en möjlighet att det här ändå kommer landa lyckligt på ett sätt. Och när du då började höra BK Häckens tankar och möjligheter, så vad tänkte du då om den föreningen? Vad hade du för, liksom, för känsla för det? Jag hoppades ju på att det skulle bli det. Ja. Jag pratade ju med Sofia som jobbar på BK Häcken mycket, och vi diskuterade fram och tillbaka hur kul det hade varit och så. Så jag har ju bara hört bra saker om klubben och har lite inblick i klubben ändå. Mm. Så jag hoppades verkligen att det skulle bli så. Och nu blev det ju så. Mm. Och nu har det ju pågått, nu har det gått några månader och ni har kommit till träning. Nu har vi inte kommit liksom riktigt ännu, allting är inte riktigt fas, men det är klart att det här pandemin ställer ju till det såklart. Men när du ser de här planerna som BK Häcken har nu för hela den här satsningen, inte bara för er utan för herrar, ett lag i division 2 dam också och hela akademiverksamheten. Vad får du för känsla då? Vad har du hamnat liksom? Nej, men det är en fantastisk förening, känner jag ju. Även om jag visste om det innan så har jag ändå fått det bevisat för mig nu. Och det känns otroligt bra. Och jag vet att vi alla kommer trivas hur bra som helst. Och sen gäller det att prestera också. Nu har ni ju en säsong framför er. Det har gått, när det här sänds så har ni fortfarande inte riktigt gått vidare i Svenska Cupen. Det är en match mot Linköping som stundar. Men om man tittar på försäsongen och de matcherna som har spelats i cupen, så hur tycker du att det har sett ut? För det har ju funnits ett visst orosmoment i början när det gäller försvarssidan. Och som målvakt vill man ju då kanske veta vilka man ska ha framför sig. Det har väl varit lite ovisst där, är det inte så? Jo, det har det ju varit. Vi har ju fått in två hyfsat sena nyförvärv ändå. Men det är skönt att de har kunnat vara med nu och spela matcher. Men jag tycker ändå att det har sett bra ut mestadels under de första matcherna. Mm. Vi har definitivt saker som vi behöver förbättra och slipa på för att ta det ytterligare en nivå. Och bli jämnare under matcherna, skulle jag säga. Men ja, det har sett bra ut. För tittar man på er säsong i fjol, då var ni ju ett väloljat maskineri så att säga. Mm. Nu ska ni gå in och försvara en titel för första gången med väldigt många nyförvärv, speciellt på de defensiva punkterna som du och din kollega i mål då, Schertz, ska styra bakifrån. Så att det är ju inte helt enkelt att hitta balansen med en gång, det är så jag tänker. Nej, jag förstår vad du menar. Jag tror bara det är något som vi kommer få jobba med under hela säsongen. Det var samma förra året, skulle jag ändå säga, att det kändes bättre och bättre hela tiden. Ju längre säsongen gick. Att man kände sig mer och mer trygg med dem man hade framför sig. Mm. Det är något som vi får bygga på och försöka hålla upp en hög nivå. För nu blir ni guldfavoriter. Så är det ju. Tillsammans med Rosengård skulle jag vilja säga då. Hur ser ni själva på favoritskapet? Vi försöker nog ändå ta det med ro, tycker jag. Vi är ju, som du säger, ganska många nya. Och vi vet att vi kommer få kämpa mycket för att kunna spela lika bra som vi gjorde förra året. Men att vi har potentialen att göra det också. Så det kommer krävas mycket av oss, det vet vi. Och vi vet att vi har bra möjligheter. Och jag tror bara det är något som alla ser fram emot. Det är många spännande nyförvärv, såklart. Ett nyförvärv som jag tänker på är ju Dilja Zoomer som kommit från Island. Som egentligen faktiskt skulle ut på ett äventyr. Hon spelar ju professionell fotboll, U19-landslagsspel på Island. Men hon var beredd på att liksom släppa det för att hennes pojkvän skrev på för BK Häckens herrlag. Men så kom hon på provträning och fick en plats. Alltså, vilken saga. Ja, verkligen. Och följa det på nära håll. Ja, nej, det är jättekul. Dilja är en bra fotbollsspelare och en härlig person. Det ska bli kul. Mm.
din egen målsättning nu då? Om vi tittar nu på, vi vet ju vad du har framför dig med laget så här, men om vi ska titta lite, hur ser du själv på, vart ska du landa i det här? Alltså, det är väldigt mycket nu så att säga, men hur ser du på din egen framtid så småningom? Har du tänkt på utlandsfotboll, lite sånt där, proffsliv och sånt där? Är det sådana tankar som kommer in? Ja, det är det absolut. Jag skrev på för 2 år förra året. Mm. Och då hade jag lite tanken att ja, men efter de här 2 åren så ska jag utomlands. Mm. Men nu har det ändrats lite för att jag är väldigt spänd på hur det kommer bli här i klubben. Och att detta kanske är något som jag vill vara med på i några fler år. Mm. Det är svårt att säga, men jag vill spela utomlands. Någon gång. Frågan är bara när. Ja. Vågar man fråga, är det därifrån det har kommit ett erbjudande i vinter? Är det utifrån? Det är lite blandat. Ja. Men om man tänker vid sidan av fotbollen då, hur slår du an tiden? Nu har jag fullt upp med vårt hus som vi håller på att renovera. Mm. Så just nu är det bara det. Som du renoverar? Nej. Eller, jo, lite. Ja, alltså. Jag och min sambo håller på att renovera. Och hon lär mig allt hon kan, så gott hon kan. så det är hon som är händig och det är du som får... Okej. Okay. Ja, men jag har blivit mycket bättre och kan massa saker nu. Som? Ja, måla och spackla och slipa och greja med silikon och lägga golv har jag inte lärt mig än. För att det går för långsamt tydligen. Ja. Nej, jag är med. Ja. Men nej, massa grejer. Men vi har hjälp också. Men jag har gjort otroligt mycket själva. Så det har varit liksom träning och så direkt till huset. Och sen hem och lägga sig. Men nu börjar vi närma oss. I alla fall med övervåningen. Så vi kan flytta dit. Ja. Men det närmar sig inflyttning nu kan man väl säga. Ja, det känns så. Jag hoppas det. Vi har kommit en bra bit. Och snart drar Allsvenskan igång. Damallsvenskan. Är du mitt i livet? Ja, det känns så. Mm. Det händer mycket just nu. Men det är härligt. Men du är i balans med livet? Ja, jag har varit lite stressad över huset. Men nu börjar det ordna upp sig. Ja. Vad härligt. Jennifer, tack för pratstunden. Välkommen till BK Häcken. Återigen får vi säga. Och lycka till. Vi följer dig med lupp. Hela laget såklart. Och bevakar er. Och vi ser fram emot detta också väldigt mycket. Tack.